Kosen! Fuck you! Fuck kameran! Tjena mamma! Du får ju... Ska du gå mig? Vad säger du då? Ja, men så ska du gå mig. Ska du gå mig? Jag ska gå mig. Ja. Du får ju, ja visst, du får gå mig om du vill. Vad fan gör du? Klangar nu.